Det känns... Det är inte ofta så där som jag inte vet vad jag ska säga, men jag är ganska stum för tillfället. Jag är stum av beundran. Och jag tror att vi som är här ikväll, vi kommer att minnas det här långt fram i tiden sen och tänka att det var då när vi såg dem när de hade sin första konsert på Sparbanksbörsen i Fjugesta. Tack! Underbara, duktiga alla ni. Det är fantastiskt det ni har gjort. De här blommorna, de är till två andra personer som har gjort jättejobb här. Och det är Bosse och Dag upp på tekniken. För ni har ju inte spelat Crazy in a Good Way. Ska ni inte göra det? Sweet.